Live! Vi är i Göteborg. Jag står här med Anna Bok. God morgon. Hej allihopa. God morgon. Har ni vaknat? Jag kollar, de är titta, vakna. Titta, de är jättevakna. De är med. Vad kul, vad kul. Hej, Webblina här. Det är alltså första deltävling av Melodifestivalen 2016 på lördag. Och där tävlar Anna Bok. Som du firar 30-årsjubileum. Ja, jag gör ju det. Jag firar 30 år sedan jag var med i Melodifestivalen första gången. Och då var jag bara 15 år gammal. Så att jag har hunnit bli 45. Så är det. Och ändå så vacker. Ja, tack så mycket. Tack snälla. Bara hey! 15, precis. Tjena. Ja, jag var bara 15 år. Och det gör mig faktiskt till den yngsta artisten någonsin i svenska Mellon. Man måste ju vara lite mallig för sina rekord här. Evelina fyller 13 på söndag. Grattis i förskott. Grattis i förskott. Hoppas du får en jättefin 13-årsdag. Det är ju stort att fylla 13. Verkligen. Eller hur? In i tonåren. Tjena, hej. Och vi ser, du är i mina tank. Ja, tack så jättemycket. Hej Lova. Men Anna. Ja. Ska du visa, hur bor man som melloartist? Ja, jag bor väldigt bra som melloartist. Här i ett vardagsrum kan man säga, här kan jag sitta och jag kan ha gäster här och så kan man ha lite myspys och dricka te här på kvällarna. Jag kan berätta att det var lite livligt här i korridoren, jag har ju några busiga grannar som inte gick och la sig så tidigt som tant Anna här igår. Och sen kom du, sen har vi ett jättemysigt sovrum här. Här får jag husera helt själv. Så ni ser, och så TV:n har vi två tv-apparater. Kolla på Skavlan, ser jag. Ja, Skavlan. Det måste man ju ha koll på sina artistkollegor när de är med och blir intervjuade. Och jag har en liten grej för mig när jag kommer in på hotellrum. Och då har ju jag oftast två tv-apparater. Ibland är det så lyxigt så att man till och med har tre tv-apparater. Och jag tycker om att liksom titta på tv och göra saker samtidigt. Så då har jag alltid samma kanal överallt. Så att jag liksom kan hänga med. Så att jag inte missar något. Så kolla, här har jag tvn på exakt samma. Ta-da! Så livlig jag. Men jag tycker inte det är så roligt att vara ensam. Så då vill jag ha lite sällskap. Och här har jag suttit nu på morgonen och gjort mig i ordning. Sminkat mig. Och sen eftersom jag nu då inte är någon tonåring längre så är det ju ganska mycket ordning och reda på mig. Och säga vad man vill om er tonåringar, men ni är lite slarviga ibland, eller hur? Vad säger de nu? Är de lite slarviga? Det är någon som är lite... Ja, det får vi köra igång på lördag och de vill att du ska sjunga. Vill de att jag ska sjunga? Ja, inte på din låt då. Nej, gud, nej, det får jag inte. Men vad ska jag sjunga då? ABC kanske? Ja, men jag kan sjunga lite på ABC. Men du hör att jag är lite rosslig. Herregud, nu kommer det bli rubriker att jag är sjuk och kan inte sjunga. Men vi har kört lite ABC då, bara för er på Periscope. ABC, du är mina tankar. CDE, mitt hjärta det bankar. EFG, du får mig att få lätt ur balans. Ni märker att jag har fått lite mörkare röst sen jag sjöng den första gången. Vi ska låta det få vila lite grann, men de älskar det. Det är ju nostalgi. Ja, visst är det lite nostalgi. Tack snälla. Vem är Anna Bok? Det är jag. Jag är en tokig trebarnsmamma. Jag har en dotter som fyller 14. Hon heter Vanessa. Och så har jag en son som heter Antonio. Han blir 16. Och sen har jag en dotter som heter Felicia och fyller 25. Så jag är mamma till tre barn och har jobbat som sångerska sedan jag var 14 år. Vi fick ett svar på den. De undrar vad din låt heter också. Min låt. På lördag så heter den Himmel för två. Och den handlar om att jag finns där för dig. Och det menar jag verkligen. Det är därför jag skaffar sociala medier. För att jag ska kunna kommunicera med er. Alla underbara människor där ute i alla åldrar. Spelar ingen roll. Hej Alicia. Alicia. Jag är 45 år. Och det jag skulle säga, det spelar ingen roll om vi är 14 eller 4 eller 45 som jag. Det är väl roligt om vi kan ha kul tillsammans och ställa frågor till varandra. Grattis 13 oktober, jag har en syster som fyller 15 oktober. Vem är min konkurrent i Melodifestivalen? Det är ju allihopa, jag har ju 27 konkurrenter. Men den här veckan har ju jag 6 konkurrenter. Och det är Samir och Viktor, det är Ace Wilder, det är Pernilla Andersson, det är Robin Bengtsson och det är Albin och Mattias
Och det är Mimmi Wagner. Werner, inte Wagner. Ja, jag tog det ett steg längre. Mimmi Werner såklart. Och Anna Bok. Vet du, Anna Bok, betyder dina... vad står det? Jag kom inte med. Nej, det var något med mina jävla föräldrar. Jag vill säga någonting med mina jävla föräldrar. För jag hör henne. Man hinner inte läsa allt. Det var någon som fyller år som vill ha ett grattis. Grattis på födelsedagen. 11 år den 1 oktober. Ja, men det är ju det här största hotet i Mellon. Alltså jag ser ju mig själv som det största hotet. För att det är bara jag som kan sjunga fel. Eller kanske gå fel. Eller inte fånga kameran. Så att ni där hemma känner att jag sjunger för er. Så jag ser mig själv som det största hotet. För att det är egentligen bara jag som kan ställa till det för mig själv. Och sen är alla de andra 6 bidragen. Fantastiska artister i olika genrer. Så det kan gå. Det hänger på er. Det kan gå hur som helst. Vad skulle hända om det går till finalen? Nej, men jag blir överlycklig. Jag lovar er, alla kommer bli överlyckliga om de går till final. Men den här kvinnan som har kämpat i 31 år i den här branschen. Tar inte det här med Melodifestivalen. Bara som en kul grej. Och nu blir jag så här rörd. Jag vet inte om några av er känner till att jag är en sån här känslomänniska som lätt börjar gråta. Men det här betyder verkligen genuint mycket glädje för mig. Så jag vill till finalen. Och jag säger att jag ska till finalen. Och det ska jag med eran hjälp. Så om ni tycker om min låt och gillar mig som person, så hoppas jag att ni röstar. Så får ni ladda ner Melodifestivalens app så vi kan hjärtrösta på Anna också. Ja. Vi kan rösta helt gratis. Ja, och så nu vill de ju att jag ska busknacka på någons dörr. Men vet du vad, jag tror att det är rätt tomt här i korridoren nu. Ja. För jag hörde faktiskt att det smällde i dörrarna. Och det var väskor som drogs här utanför. Så att om jag går och knackar, ska vi gå och knacka och se om det är någon som öppnar? Vi kan prova. Ja, kom då, jag busar lite. Kom, för era skull. Bara är så här tråkigt. Vad var det de bodde? Ska vi gå en, hinner vi gå en sväng? Vi kikar. Sen hittar någon. Jag tror att om vi springer ner här. Nu är det bus på hotellet. 207. Hey. Hon går all in. 207 är här. Han sover dem. Vi kanske inte ska säga exakt vart de bor någonstans. Nej, ifall att det är av säkerhetsskäl. Nej, det var bara riktlinjer. Det var riktlinjer, det är där en presskontakt bor. Alltså. Hallå, vi går alltså med Anna genom korridorerna här. Och nu är vi framme vid det där andra numret som... Precis. Room service! Room service! Jag vet att de inte sover fortfarande. Va? De verkar inte vara hemma. Nej, det vet du vad. De har fått sig en liten spark i baken. Men tjejer, jag försökte knacka på hos Viktor och Samir. Men det gick inte. Men ni ser ju vad nära vi bor. Och jag vågar inte knacka på någon annan. För att jag vet att Samir och Viktor skulle inte bli arga på mig. Så jag vågar inte knacka på någon annan. Då gör vi så här. Knacka på dörren istället. Precis. Men vi kanske ska avsluta här, för du ska ju du ska sitta i intervjuer hela dagen. Det. Och du ska repa. Ja, jag ska ju det. Jag ska repa. 30 sekunder av ditt rep kommer vi lägga ut på vår Facebook-sida och vår YouTube-kanal. Ja, och på svt.se/melodifestivalen. Så vill du se hur det går för Anna idag. Ja. Och höra lite av hennes låt. Ja. Smyglyssna lite grann. Absolut. Så kommer du kunna göra det där. Och jag känner, de vill att jag ska säga någonting. Följ med mig en bit. Ja. För de vill att jag ska säga någonting snällt till städerskan. Och det gör jag. Jag hade en jättegullig städerska. Och då vill jag bara säga det. Do you talk Swedish or English? Inte filma dig. Jag vill bara säga. Jag träffade din kollega. Hon kom in och städade lite på morgonen. Okay. Och då sa hon så här. Nej men gud vad fint. Du har ju bäddat rummet. Sängen själv. Och då säger jag. Ja, vi måste ju hjälpas åt. Och då vill jag bara säga att ni tack gör ett jättebra jobb. Ni är superduktiga. Ha en bra dag. Tack. Hej. För jag är nämligen så när jag bor på hotell. Då tycker jag att
man inte bara ska lämna allt till städerskan och sådär. Det är respektlöst. Så jag bäddade sängen själv och så fick hon ta ut soporna och fylla på med lite te och socker till mig. Och jag hoppas att ni tittar på oss på lördag. Och om ni gillar min låt så skulle jag bli överlycklig om ni vill stötta mig och rösta mig till finalen. Tack så jättemycket och vi ses på min Periscope. Anna Bok Toledano. Hej då! Kärlek!